Somebody said I got a new friend. Does she love you better than I can? And yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. And I'm in the corner watching you kiss her. Felix med Dancing on my own. Hur kändes det där, Felix? Nej, det kändes bra. Det kändes bra. Ja. Vad säger du? Ja, men alltså, mina damer och herrar, det finns faktiskt bara en person som kan konkurrera med Liam om hur man kan gå igenom rutan, och det är Felix Parik. Verkligen. Men vet du vad? Jag ska inte hymla om att du har en hel del att jobba på, såklart. Det här var ditt första framträdande och jag tyckte att du gjorde det jättebra, men det finns mycket att jobba på. Men jätteimponerande. Tack så jättemycket. Ja, Felix, jag ser definitivt potentialen i dig. Jag ser en ung John Bon Jovi. Men som Fredrik säger så har du väldigt mycket att jobba på. Två grejer som jag tänker ta upp här baserat på det här framträdet. Scenspråk och ansiktsuttryck när du sjunger är väldigt viktigt. För det hänger också ihop med det andra. Och det är känslan du måste klara av att förmedla i ett framträdande. Det kommer inte fram här. Okej. Jag kan säga så här, att jag tycker att det är helt otroligt hur du har blivit bättre och bättre i varje moment liksom. Bara utan erfarenhet, du har naturliga instinkter. Men tyvärr så känner jag att, jag vet inte om du plockade fel låt, men jag kände inte det jag har känt från dig tidigare. Och jag vet att du är en bra teacher, jag älskar dig. Men just ikväll så kände inte jag det jag brukar känna. Yes. Så, ja.